Johanna heter jag och jag jobbar som polis och hundförare i Kalmar län. Det bästa med att vara polis, det är variationen. Att man aldrig vet hur en dag ska sluta. Och alla spännande möten med olika typer av människor. Vi behöver bli fler kvinnor inom kåren. Så att jag tycker inte du ska tveka och söka, utan skicka in ansökan. Och så hoppas jag att vi syns som kollegor på fältet inom några år. Upp med dig! Släpp bort mig!